I den här uppgiften så ska jag beräkna hur mycket energi som kroppen absorberar varje år på grund av strålningen från kalium-40. Och då tar jag och tittar på den här energin då, E. Jag vet aktiviteten för den här kalium-40 isotopen. Den är 3,3 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 becquerel. Och Om jag tar antalet sönderfall och multiplicerar med energin för varje sönderfall. Så får jag veta hur stor den totala mängden energi som kroppen absorberar varje sekund. Så multiplicerar jag det med 8,0 multiplicerat med 10 upphöjt till minus 14. Det här då är ju energin för en sekund. Jag skulle ju räkna ut energin för ett helt år. Så multiplicerar jag med 60 för att veta energin för en minut. Multiplicerar med 60 för att veta energin för en timme. Multiplicerar med 24 så får jag veta energin för ett dygn. Och Multiplicera slutligen med 365 så får jag veta den absorberade energin för ett helt år. Och jag den här multiplikationen så får jag det till 0,00833. Det vill säga 8,3 millijoul. Så det är den absorberade energin. Sedan i B så ska jag beräkna stråldosan. Och det jag gör då, det är att titta på sambandet för stråldosan. Jag skriver B uppgiften här. Jag får att D är lika med energi genom massa. Så det blir 0,00833 den här energin och så delar jag den med massan 60 kilo. Dividerat med 60. Så får jag det till 0,14 milligray. Om jag vill så kan jag skriva det som en tiopotens och då blir det 1,4 multiplicerat med 10 upphöjt till 4 milligram. Så. Båda de här svaren är ekvivalenta med varandra, så att ni får svara som ni känner. Sedan, förutom den här stråldosen, så skulle jag också tala om ekvivalentdosen. Så jag ska beräkna H här. Så H då det är lika med den här kvalitetsfaktorn för betasönderfall. Och den är 1,0. Multiplicerat med stråldosen, som då var 0,14. Multiplicerat med 10 upphöjt till minus 3. Och då får jag det här till 0,14 multiplicerat med 10 upphöjt till minus 3. Samma sak alltså. Som är detsamma som 0,14. Men nu har vi enheten Sievert istället för Gray. Eftersom att vi pratar om ekvivalentdosen. Så det där är ekvivalentdosen och det här är stråldosen.